Linköping ligger vid sjön Roxen mitt i Östergötland och är residensstad i Östergötlands län. Västerås ligger vid Mälaren och är residensstad i Västmanlands län. Att köra från Linköping till Västerås tar 2 timmar och 21 minuter. Färden går på E4 och på riksväg 56. Det går också att ta regionaltåget Linköping-Sala som går via Västerås. Tågresan tar 2 timmar och 18 minuter. I Raoul Wallenbergs park finns ett minnesmärke över diplomaten Raoul Wallenberg. Stora teatern invigdes år 1903. Huset ritades i jugendstil och rymmer cirka 400 personer. Cirka 113 000 invånare bor i tätorten Linköping. I Vasaparken finns en staty av Gustav Vasa. Cirka 122 000 invånare bor i Västerås. Det här är Linköpings slott som från början var en biskopsgård. De äldsta delarna byggdes redan till det första kyrkomötet år 1153. Västerås slott gjordes till kungligt residens av Gustav Vasa som även lät hålla riksdag i staden. 1527 års riksdag ledde till att protestantismen fick sitt intåg i Sverige och att banden med den katolska kyrkan klipptes av. Det här är Trädgårdstorget och Delfinpalatset som är uppfört åren 1926-27 i 1920-tals klassicism. Tornet är ett höghus i Tornby. Med 64 meter i höjd och 19 våningar är det stadens högsta hus och näst högsta byggnad efter den 109 meter höga domkyrkan. Höghuset Skrapan är 81 meter högt och har 25 våningar. Det är Västerås näst högsta byggnad. Huset står klart 1990 och är alltså 17 meter högre än tornet i Linköping. Västerås stora era kom i och med industrialiseringen. År 1890 bildades företaget ASEA här. I staden startade också Nordiska Metall AB tillverkning av halvfabrikat i koppar, mässing och aluminium. Vasaparken är utformad med inspiration från de generösa och typiskt engelska parkerna. Vasaparken är ett populärt gångstråk mellan centrum och järnvägsstationen. Linköpings stadsbibliotek stod klart den 16 mars år 2000, 4 år efter att en brand ödelagt den tidigare byggnaden. Stadsbiblioteket i Västerås invigdes 1956 efter flera årtionden av diskussioner. Huvudbiblioteket är inrymt i ett hus ritat av Sven Ahlbom som rymmer läsesalar, hörsal, musikavdelning och barnbibliotek.